Idag så är jag lite inspirerad av en video som Felicia Bergström gjorde. och Jag kommer länka hennes video här nere. Jag kommer prata om en massa olika personer. och Jag kommer länka allting här nere, så so don't worry. Hon pratar om sin egen upplevelse och hur, hur media bara matar en med en viss typ av ideal. Utifrån det här ska jag prata vidare lite. Häng på! Inte nog med att vi matas med ett ideal utan vi matas också med att allt som är utanför det idealet är fel och att vi borde förändra oss, att vi inte är bra nog. Det här är det ju för att folk, företag, ska tjäna pengar. Därför tror jag att medieflödet alltid kommer se ut som det gör. Och precis som Felicia säger så är det liksom ett konstant flöde. Vi, vi kan omöjligt registrera och sortera ut vad det är vi får in. För vi kan inte ta varje reklam, varje bild. Vi kan liksom inte ta varje grej och bara mm, Vad är det här? Let's see. Är det här någonting jag tycker är bra? Nej det är vi verkligen inte. Och så slänger jag det. Det finns liksom inte utan det är bara matat in massa grejer. Och därför vill jag ge ett tips. Nämligen att styra över sitt eget mediaflöde. Det kan man göra nämligen. Och Idag tänkte jag lyfta ett gäng personer som på något sätt finns på sociala medier och som frångår idealet. För om man fyller upp sitt flöde med sådana människor då får man en mer rimlig bild av hur det ser ut. Alla vet ju att vi, alla människor är olika. Alla har olika berättelser, personligheter och utseenden. Det finns olika kulturer som påverkar men framförallt är varje människa unik. Och Därför ser vi också alla olika ut. Och Genom då att styra sitt eget flöde kan man hjälpa sin hjärna lite. Man får välja vad det är man får in som ger ens hjärna och ens själ en sannare bild av hur det egentligen ser ut. Den första personen är Felicia Bergström. Hon uppnår kanske inte idealet. På många sätt gör hon det. Hon är ung, hon är vacker, hon är smart. Hon kallar sig själv tjock och det är hon. Men vi måste också lära oss att tjock är inget negativt. Det är inget negativt ord. Det är, det är som smal. Alltså det är ett beskrivande ord men det är inget negativt. Hur som helst. Hon är en person som sticker ut från idealet. Så in och kolla på hennes eh, videos. Hon är rolig. Hon är rolig och smart. Och framförallt tycker jag att ni ska kolla på hennes video för den är, eh, den är väldigt on point. Och Hon beskriver viktiga grejer som alla kanske inte är medvetna om. Sen har vi Lady Damer, Natascha Psomas Blomberg. Hon är ju eventuellt en känd profil för ganska många. Hon har varit med mycket i media och debatterat på olika sätt, inte minst om fatshaming. Hon är själv överviktig och eh, trivs med det. På Instagram visar hon ofta upp liksom så magen, man kan se hennes ben. Och det finns magar och ben som ser ut så. Så det är bara varsågod. Kolla. Lär din hjärna att så här ser människor ut. Samma sak med Anna Blom. Nej, hon heter något annat, annat. Men hon går i alla fall under namnet att hon är fantastisk. Hon är så glad, så färgsprudlande, så ärlig. Också när det är svårt, Man får verkligen följa hennes liv och det hon känner och det hon gör. Hon är spontan och hon gör nya grejer som hon är dålig på och bra på. Och hon är kroppspositiv. och Det är väldigt härligt. Hon har bland annat startat en liten burleskgrupp med några tjejer. Och de bara älskar sina kroppar och använder dem. Det är väldigt härligt. Det gör Stina Volter också. Hon vet jag finns på Instagram. i alla fall. Och Hon älskar att dansa med sin kropp. Och Det är väldigt fint att se. Sen finns det en tjej som jag vet inte exakt vad hon heter, men hennes konto på Instagram heter Damn Dandy. Och Hon är så snygg! Hon är också plus size, hon har en grym klädstil. Hon är så Så cool. Let that in your flow, ni Lena Dunham är ju briljant på så många sätt. Hon visar upp en kropp som man inte får se så ofta i film eller media, men som ju existerar i allra högsta grad och det kan vara bra att eh, låta sin hjärna få se det. Hon är också väldigt rolig. Hon är fantastiskt smart och begåvad och bara, bara följ henne. Gör det. Sen har vi Amina Mucciolo. Henne har jag pratat om förut när jag gjorde mina såna här, um, flätor, garnflätor. Hon är ju så härlig alltså. Hon, hon är så glad! Hon har en helt fantastisk unicorn-stil och man blir lycklig av att se hennes bilder. Hon har blogg, hon har Youtube. Där uppdaterar hon inte jättemycket men hon har Youtube och hon har Instagram. Check her out! Hon är verkligen ett, ett litet lyckopiller alltså. Sen har vi Lea Delaria. Jag vet inte om man uttalar hennes namn. Delaria. Whatever. Det är hon som spelar Big Boo i Orange Is The New Black. och oh, Det är bara så härligt att se henne, tycker jag. Hon har sin kropp och den har hon, precis som alla andra. Och så är det inget mer med det. Men det är en väldigt bra representant i ens hjärna, om ni förstår vad jag menar. Nu känns det som jag har sagt det jättemånga gånger. Men det är så. och Hon är bara skön och är den, den hon är. Och jag tycker att det är väldigt styrkande att se att hon bara. Jag vet inte. Anamma sin personlighet i så hög grad. Det är så himla fint. bara. Sen finns det en tjej som heter Amarachi. Hon heter något i efternamn också, men jag glömde skriva upp det. Hon något också har en fantastisk klädstil. Hon typ älskar plantor. Hon är plus size. Hon klär sig helt fantastiskt, tycker jag. Gå in och kolla på henne. Sen finns det ett klädmärke som heter Zilli for She. Plus size fantastiska kläder. Sen en bloggare som heter Knivlisa. Eller hon heter Lisa någonting. Men hon kallas Kniv-Lisa. Och jag tycker att hon är skön för att hon är så himla verklighetsförankrad. Hon är så himla sliten hela tiden. <laughs> Känns det som. Hon är tvåbarnsmamma och hon är jätterolig och hon är skön. Men väldigt down to earth och så här väldigt... Så här kan livet se ut liksom. Och det är bara... Gött. Gå in på hennes blogg så kommer ni förstå vad jag menar. Sen har vi Uzo Aduba. Hon som spelar Crazy Eyes i Orange Is the New Black. Hon frågar idealet på många sätt. Hon har kanske inte det idealtypiska ansiktet. Hon är väldigt musklig. Hon är stark liksom. Hon är, hon är kraftigt byggd och hon är... Hon är så cool! Hon är så cool! Um, och Det är bara härligt att se någonting som kanske inte ser ut exakt som allt annat man ser varje dag. Hon är cool, hon är stark, hon är intelligent, hon är begåvad. Amy Schumer. Både hon och James Franco som är nästa person. Alltså de lägger upp så himla chaskiga bilder på sig själva och jag tycker att det är så hysteriskt roligt. Eller hysteriskt roligt? Det är så himla skönt. Det är så himla bra. De bara lägger upp bilder på när man ser sig själv så som man ser sig själv varje dag typ. Amy Schumer har en sån här jätterolig grej att hon lägger upp jättefulla paporazzi på sig själv när hon ser helt trash ut. Och det är bara skönt. Amy Schumer är också så här allmänt eh, kroppspositiv och fruktansvärt rolig. Och bara skön, så följ henne. James Frankos flöde är väldigt skumt. Det är mycket typ reklam för hans föreställningar och sånt. Men det är bara en skön input och han är också väldigt, väldigt rolig. Sen Thomas Sikelius. Han är ju fantastiskt rolig. Han är en svensk kille som är typ... Jag vet inte, 20 kanske. Han är en kille som sminkar sig. Och jag bara väntar på att den här trenden ska komma för att det är så kul. Han gör det så bra och eh, det är bara kul att se. Han kör liksom full on med liksom ögonskuggan och läppstiften och inte bara liksom det ah, fyller i ögonbrynen lite. Och så. Som killa kanske Det har killa gjort jättelänge med concealer och sånt. men Han kör hela maken och det är så, så härligt att se. Och Apropå smink så går vi över till Ry Burke. Alltså, kolla honom på Instagram. Han gör helt fantastiska sminkningar som jag aldrig har sett nån annanstans. Alltså Det är så out of this world. Och Jag tycker bara att det är så inspirerande. Nu vet inte jag om det liksom hör till idealdiskussionen eller inte, men... Alltså... Det är bara gött. Det är bara gött. In och kolla. Det är någonting som man inte ser varje dag och det är någonting som jag vill att min hjärna ska få ta del av. <laughs> så in och kolla på honom. Sen har vi Steff Sanjati och han är min sista. Han har ett syndrom som jag inte kommer ihåg vad det heter. Wonder, burn, någonting. Jag skriver det här nere. Så här heter det. Och Den videon, den måste ni se. Där han pratar om det. Jag kommer självklart länka den. Sen eh, sminkar han sig också. Eh, han är trans. Fantastiskt rolig person med skön stil som inte passar in i idealmallen. Um. Det gör att vi alla kan vara oss själva ännu mer när det finns folk ute som representerar. Ja, det är bara bra helt enkelt. Så mitt heta tips idag är att... Välj dina kanaler med omsorg. De som du kan välja själv. Välj dem med omsorg. Jag hoppas att ni förstår vad jag menar. Jag hoppas att ni tittar om den här videon. Jag hoppas att ni tar till er mitt lilla tips. För det kan verkligen göra gott för själ och hjärta. Hoppas också att du har en helt fantastisk dag, så ses vi nästa tisdag. Ciao, ciao!